fråga här slutligen. Du står vid någonting konstigt här uppe och håller i ibland. Ja. Träpinne. Ja, den. Han är inte så vacker den här träpinnen, men den är likadan där. Det är processionsstavar som användes när den här, när vi tillhörde den katolska kyrkan här i Torpa. Och då hade bara andra grejer där uppe och sen gick de omkring och runt påkarna och välsignade och så vidare. Då hade de här. Det är ju mycket processioner fortfarande inom katolska kyrkan. De där två, de har legat på vinden tillsammans med helgonbilder också som hörde ju till att när det evangeliska kom då skulle det mycket ut som de minnades som prål. Men de har kommit tillbaka och de får tjänstgöra som ljusstakar här nu. Den här himlen över predikstolen, vet du om den då? Ja, det är så att till en riktig predikstol så här så måste man. Den har varit lite större en gång och förminskats och en del utan den gamla den finns kvar uppe på norra läktaren där vi har ett litet museum. Men på den tiden så fanns det inga sådana här förstärkare utan prästen måste göra sig hörd från predikstolen och då har den där baldakinen den funktionen att det blir bättre ljud ute i kyrkan. Så den har en praktisk funktion. Men den är ju väldigt vackert utsirad. Sen ser jag en sak där som jag undrar om det var för att hålla ordning på tiden som ni har ställt klockan bakom ryggen. Ja, det kan jag berätta. Det var så att de hade fått en präst här som var känd för hade väldigt långa predikningar. Och då var det en från någon herrgård här som bestämde sig att han skulle skänka en klocka och den skulle klinga till varje kvart. Och det hade väl sin funktion. Vi har inte, Gerts använde den aldrig och inte jag heller. Men när vi konserverade kyrkan sist och gjorde den ren, då var konservatorn där från Linköping, han var spänd på den där. Och han fick den igång. Och man drar igång den genom att dra visarna baklänges. Nu tittar vi på Lukas här på predikstolen. Jaha. Vet du vad står det där? Idag står det här. Ja, det är ett litet citat. Idag är eder födder frälsaren som är Kristus Herren i Davids stad. Lukas 2. Vet du någonting om vem som har gjort det i historien nu? Nej, det har jag inga namn på. Det finns inte. Nej. Men kan du tänka dig att denna kyrkan, den har varit på väg att rivas. Det var under Tegnérstiden då på 1800-talet så skulle det vara stora kyrkor med mycket ljus i. Och de hade väl väldigt små en del och där folket räckte inte. Men det började att de rev de gamla medeltida kyrkorna. Och här var de inte alls så imponerade av sin kyrka då ett tag. De hade väl inte skött den och så vidare. Så att det var en präst här som hette Lönnbom. Och han är i samförstånd med biskopen fick igenom 1869 att Torpa kyrka skulle rivas och klockstapeln skulle rivas och han presenterade en byggmästare en standardritning från Stockholm på en sån där stor lång kyrka och det står i protokollen att de fann den tilltalande. Men året efter, 1870, då behagade vår herre hemkalla Lönnbom till sina fäder. Och så kom det en itänd, ivrig 50-åring hit som hette Hjorton. Och hans första tanke när han stod här i kyrkan så är så sant jag heter Hjorton.
den här kyrkan ska inte rivas. Och han lyckades vända opinionen. Han fick ett brev från biskopen att det är anmärkningsvärt att den första åtgärden som en i laga ordning fattat beslut, det är att riva upp detta beslut. Och det är vi glada för. Det förstår jag. Den här bilden utav ditt kors, och det är en Kristus med guldkrona. Ja, den triumferande Kristus. Och den har vi fått ganska nyligen utav en familj som ägde Holma. De bodde Östen och Gunn. Är nu döda, det har betytt mycket i vår bygd. Och de ville att det skulle vara någonting bestående. Och då har vi fått den. Och den passar ju väldigt väl in i här vi har rätt mycket guld. Den där fundamentet, det är skänkt utav Hugo Jämqvist som jag talade om. Och dockorna är skurna utav Arvid. Och det andra, det är tillverkat på ramlist. Ser du det? Ja, så där har ni med. Och Arvid var ju angelägen om att få fram saker som fanns här uppe. Men de där dockorna har han. Och sen var det Sundling sedan som satte ihop den. Det bord, ja. Det är väldigt vackert. Ja, därför det här vi har, förstår du, en medeltida dopfunt utav sten. Ska vi titta på det? Ja, ska vi se. Och då blir det en tid då de blir omoderna. Det kommer bruk. Och de satt ut dem och de sprängde sönder utav isen. Och då hade vi bara en skål som vi fick utav en herrgårdsfamilj här. Och det var en brännvinsskål i gammalt fint silver. Och den hade, då tog de ett litet bord och satte här framme och hade dopet där jag står. Men Hugo, han tyckte det var lite futtigt med det där bordet. Så han bad sin bror att rita som ett litet fundament. Så det ställer vi alltid fram här nu, så tar vi fram den där silverskålen. Ja, sen tittar du på de här. Får jag berätta lite om dem? Gärna. Det är så här att i den här kyrkan har säkert funnits gamla målningar, precis som i Säby kyrka. Men när de utvidgade den och tog sönder de här väggarna, så försvann ju berättelsen, så att säga. Och jag tror att det var i det tillfället som de putsade över. Så men det har överputsats? Det är överputsats, för jag vet att det blev en buckla där, en bubbla. Och vi fick kalla konservatorn och han borrade ett hål och så sa han, kom hit och titta nu, får du se att här under så finns det en dekor. Men den här dekoren, den har en särskild historia. Vi fick en gång i tiden här utav en fattig studiosus ifrån Sjönnemåla. Han fick professors namn i Uppsala, i latinsk romersk vältalighet som det hette. Han donerade till Torpa sin förmögenhet och det bildades en läkarstiftelse här. Och vi hade faktiskt egen läkare i 100 år. Och den pampigaste av dessa läkare, han hette Appelberg. Han stod i begrepp i sina bästa år. Han hade var provinsialläkare i Kisa och dessutom var han vid fältläkarkåren, bas där i Linköping. Men han var tvungen att välja, antingen får han stanna där i Linköping eller Kisa. Och då skippade han Kisa, för han visste att det fanns en ledig läkartjänst här i Torpa. Och han satte väldigt fart på det här. Och han kom med i det kyrkliga sammanhangen. Och det är han som har grundat SHT också. Och hade starka förbindelser i Uppsala. Och 1892, då var det renovering i Uppsala, en arkitekt som heter Zettervall. Och han fick skickliga målare
att dekorera takvalven just med detta motiv. Jag vet inte om han hade hittat dig, de hade hittat dig på kontinenten. I varje fall, de här exakt dessa valven, månaden, finns i Uppsala domkyrka. Han blev vitänd och kom ner till Torpa och sa till sina bönder här att tycker ni inte att vi ska ta och dekorera valverna? Vi kanske kan få ner de där unga konstnärerna. Och det gick med på det. Torpa herrar, som man säger, det var lite fart på dem. Och de kom ner och dekorerade dem så här. Och det är... Och det, jag fick vara med då när vi gjorde dem rena med vetemjölsdeg. Du kan se där en svart fläck. Så svart var det här då. Jag ska flytta om och titta på det. Ja, vi har ett par ställen. Ska vi...